Det här märkliga djuret är en kameleont. De vackra färgerna är inte bara prydnad. När kameleonten stöter på en rival fungerar färgen som krigsmålning. Kameleonten låter färgerna glöda mer än vanligt och väser för att skrämma bort rivalen. I det här fallet svarar rivalen dock med samma mynt. Den första kameleonten överväldigas av denna praktfulla uppvisning och ger sig. Huden mörknar och den slinker ner under grenen.